Som du ser liknar småstaden i Piteå inget annat shoppingcenter. Här finns 30 välsorterade butiker. Vänlig och kunnig personal. Och du ska inte bli förvånad om du får höra levande musik eller om du ser en clown här inne. När jag tänker efter är det inte konstigt att så många talar om småstadens charm. Välkommen! Du, Gino. Järniga. Så fina erbjudanden att du bara måste berätta det för någon. Glöm dina gamla stekpannor. Nu finns Gastrolux Titan 2001 med en ytbehandling som tål alla metallredskap och så stark att den till och med klarar stålull. Den har en extremt tjock botten som ger jämn värmefördelning och är mycket fettsnål. Ändå är det nästan omöjligt att bränna fast maten, tack vare ytbehandlingen Titan 2001. Vivos nya hushållskort gör det enkelt för dig att handla. Inget krångel, ingen kredit. Nu utan avi och årsavgift. Hämta ansökan i din Vivo-butik redan idag. Du får mycket mer hos Vivo. Yeah. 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 Välkomna hit ut till Stackgrönnans båtmuseum. Det är härifrån som vi på TV Botnia sänder idag. Temat för dagen handlar lite grann om semester och vad man kan göra och vad man ska undvika att göra. Temana blir ju mer och mer lättsamma ju närmare vår egen semester vi kommer. Faktum är att det här är det sista programmet ni ser just för den här perioden i alla fall ifrån Skellefteå och det här teamet. Vi ska försöka att ge er några tips på hur man behagfullast och enklast avnjuter en rätt semester. Ett genomgående tema under den här månaden när vi från Skellefteå har serverat er TV Botnia, det har ju varit grillen. Vi hade en inledande misstanke om att vi var ganska fantasilösa, vi skellefteåbor och norrlänningar överhuvudtaget, på att grilla. Det blev ett litet flintastek och lite sånt där enkelt som vi slängde på grillen. Men nu har ni grillmästare från lite olika håll hjälpt oss att höja nivån. Tror ni att ni har lyckats med det? Ja, vi får väl hoppas i alla fall att det har gett en del idéer till folk. Vi har ju försökt att ge oss på lite olika grepp här, bland annat marinader, och ni har försökt få oss att göra såser och sånt, yeah, som vi inte vågar annars. Mm. Vad kommer du att lura på oss idag? Ja, idag blir det inte korv som kanske hade önskats från en del, utan ja, så där, om man sparar lite pengar under semestern, då kanske man kan investera i en fin köttbit och skaffa en bit entrecôte som jag tänkte vi skulle grilla. Helt rätt och slätt, inga konstigheter, inga marinader faktiskt, utan jag penslar den bara med lite olja och grillar den. Men till det gör vi en ratatouille, och det är alltså en fransk grönsaksröra. Oj då. Oj då, det kan man säga. Inga konstigheter egentligen, det är aubergine, känner du väl till, som erfaren kock. Jajamän. Zucchini, det är lite blandade paprikor och framförallt den där ljuvliga vitlöken. Som en ständigt återkommande gäst i programmet. Ja, det är en nära vän till mig. Och den vill man gärna ha med. Ja, inte bara till dig en nära vän. Tydligen alla ni kockar som gillar det här. Genomgående tema. Ja. Ja. Så ratatouillen, den får vi se färdig så småningom då? Den kommer på slutet, ja. Sen blir det lite minimajsar till det och ett aromsmör på köttbiten. Ja. Och som vanligt så ska alla tittare ha penna och papper i beredskap. Absolut. Skriv snabbt. Och vi ska nu få avnjuta en stycke musik som kommer från Burträsk. Varsågoda.
En första naturlig fråga till er. Vad betyder Vinje? Vinje är alltså en runbokstav som betyder glädje. Är det bara en bokstav? Ja, en bokstav. Sån här. Jag vet inte riktigt hur den ser ut med. Det betyder att det är fornordiskt alltså? Mm. Ja, jag letade en sån här... Det var Åsa förresten som hittade, hon letade en sån här gamla namn. Så här. Fornordiska, då hittade vi den. Den passar oss då, tyckte vi. Ni är ett glatt gäng? Ja, precis. De spelar då folkmusik blandat med rock. Folkmusik blandat med rock. Kan man blanda ihop två sådana saker? Eller? Ja, det tycker jag faktiskt. Det är många som gör det nu. Eller gjort det ganska länge sedan 70-talet. Ja. Fila Folke och Heningar. De gör det nu då mycket. Så ni hakar på en trend egentligen? Ja, man kan säga att vi är tillbaka på 70-talet igen. Musikformen igen. Allt går runt. Men ni har inga knätoffsdojer, säger jag. Nej, det är som dåligt. Jag har inte haft råd att köpa. Nej, ni har inte det. Nej, men det är... Ja, inte. En annan märklighet med det är att ni är från Burträsk. Mm. Det finns ju ganska många sån här folkmusikbetonade band från just Burträsk. Vad beror det på? Ja, det är väl en stark tradition kan man säga. Tror jag. Ni är liksom avskurna från omvärlden så att ni där har kunnat ett reservat för den gamla musiken. Jo, precis. Det har blivit så. Mm. Så att, vad har inget annat att göra. Ni har inget annat att göra. Det finns inget utbud där. Ja, så länge det blir det här resultatet så är det ju bara en fördel. Ja. Var kommer ni att spela i sommar? Ja, vi var på festivalen nu förra helgen i Skellefteå. Nu ska vi vara på Burträsksvängen tredje helgen i juli. Då ska vi, ja, försöka mer. Vinden ska vi på en spelmastämma. Då har vi en spelning i Skellefteå och skolstarten börjar. Hur länge har ni hållit på? Vi börjar i, var det? September i fjol. Så snart ett år. Och ni får bredare och bredare repertoar? Ja, vi försöker breda så mycket. Och får och få resa längre och längre? Ja, det strävar jag med mest efter. Nej. Vill ni bli professionella så ni kan leva på musiken? Ja, visst vill man, men det är nog svårt tror jag. Så att vi har jobb och gå skolor vid sidan om. Så att... Lycka till. Ja, tackar. Vi kommer att få avnjuta ett litet väderkåseri omkring vad vädret kan betyda för en semesterfirare. Det glödande eldklotet med dess värmande strålar i all ära. Visst hoppas de flesta på en semester med sol, men misströsta inte om regnet öser ner hela juli. Det eviga farandet med gräsklipparen för att tillgodose de mest krävande grannarna blir inte fullt så jobbigt om solen håller sig borta. För om regnet öser ner och solen lyser med sin frånvaro växer gräset inte lika fort och petnoga grannar är inte ute när det regnar. Håller sig solen borta kan alla som ätit för mycket under vintern andas ut. Då behövs inte någon snabb bantning för att komma i bikini. För om regnet öser ner och solen lyser med sin frånvaro kan badkläderna fortsätta krympa i garderoben. Hopar sig molnen kan man lika gärna stanna inne och för all del sova länge. Hela dagen om regnet ändå strilar. För om regnet öser ner och solen lyser med sin frånvaro hinner man se sommarens alla tv-repriser. Idag har vi ju turen att ha ett ganska angenämt väder här ute i Stackrönnan. Men om det skulle regna så finns det ju även fördelar med den typen av väder. Så jag frågar dig, blir det mycket regn i sommar? Nej, vi har gjort bort egentligen regnet nu. Så nu blir det fint i första hand i juli månad. Och det är ju så här att det finns ju två månader som är väderleksmässigt ganska lika och det är juli och augusti. Ja. Så då... Fast jag tycker vi har haft en ganska bra månad. Vi som har gjort TV-Botnia från Skellefteå här, vi har bara, tror jag, förlorat en dag på grund av regn. Jo, men det har passat på att regna på kvällarna och på nätterna. Det vill ju folk ha förstås. Men jag har fått ganska mycket nederbörd. Jag har fått drygt 100 mm bara under juni månad. Mm. Hur gör du när du ska förutsäga väder? Ja, det är ett par saker som egentligen är värdefulla. För det första så tittar man ju på vad våra förfäder hade för metoder att titta. Och det är då framförallt maj månad. Så jag kan säga så här att redan kring den 25 maj hade jag klart för mig hur juli skulle bli. Varför då? Hur kunde du veta det? Ja, därför att maj månad får ju inte vara för varm. För den ska egentligen vara kall. Och framförallt perioden i mitten på månaden. Vi säger mellan den 12 och fram till den 20. Är det maj månads varmaste period, då är det dåligt om vi får någon sommar efter midsommar. Så du menar om man tittar på vissa dagar i en månad så säger det någonting om andra dagar resten av sommaren? Jo, det gör det, men det är inte
så många just som man kan lita på för en, eller just när det gäller det, utan det är under våren som de mesta tecknen och märkena finns för vädret. Du berättade om vindar också som dina föräldrar och förfäder hade lärt dig. Jo, det var ju det att man gick och frågade dem om det inte skulle bli bättre väder, det hade varit dåligt, då fick vi veta det att när vindarna ska vända åt annat håll, det ska vrida, för vi vet ju det att runt omkring lågtrycken så går ju vindarna mot sols. Och det sa de att det blir inte bättre väder förrän vindarna har vänt med sols. Så då kan vi alltså hålla ögonen på det. Ett litet semestertips till alla semesterfirare. Tack ska du ha, jo, James. Och det gäller det här med i samband med nymåne. Vi har nymåne den 9:e nu. Titta på de 4 första dagarna efter nymåne. Det bestäms då vindarna fram till nästa nymåne, alltså 28 dagar ungefär. Tack ska du ha. Nu så ska vi få ett reportage som handlar om våra semesterförväntningar. Efter månader av hårt slit är det äntligen dags för den efterlängtade semestern. Likt en hägring har de lediga veckorna lyst i almanackan. Jaha, Sture, vad ska du göra i sommar då? Jo, då vi ska till Öland i sommar och vi ska träffa släkten och ha med barn och träffa hela konkurrongen där nere, och det ska bli trevligt. Nu får ni akta så pappa inte kör i diket. Allt blir inte som man tänkt sig. Stora förväntningar stupar i intet. Bilsemestern blir en enda plåga och besöket hos släkten slutar i katastrof. Och allt blir förstås dyrare än planerat. Sluta nu då så jag får se filmen. Ja, när man äntligen får tid och möjlighet att umgås med familjen sammanfaller kanske inte allas önskemål. Månaders frustrationer och undergrävt missnöje har chansen att komma fram under semestern. Och det visar sig kanske att man lever med en riktig knöl eller gnällkärring. Åh, snälla, gissar man så onyttig. Nu kommer ni ut med mig. Vi kan inte sitta inne. Trots att semestern skulle vara så trevlig och gemytlig för alla stiger skilsmässorna under just denna period. Ja, nu var det färdigt med semestern. Nu är det dags att ta nya tag. Hur var det på Öland förresten? Ja, bra. Hur är det? Är det särskilt stora påfrestningar på relationen under semestern? Jo, det tror jag att det kan bli. Det behöver inte bli det. Men jag tror att många av oss lägger väldigt mycket livet under semestern och delar på arbetsåret och på semesterperioden. Och då tror jag att man lägger väldigt mycket tankar kring vad man ska göra, vad som ska hända. Det ska vara roliga saker som händer, man ska uppleva väldigt mycket och man ska hinna med både sig själv och alla sina relationer. Det kan bli för mycket. Vi sitter ju i en båt just nu. Mm. Kan man kanske likna äktenskapet och relationen med en seglats? Och ibland så går man på grund, och det grundet det kör man på rätt ofta när man då är ledig. Mm. Kanske man också gör, och jag tror att äktenskap eller relationen alltid är en typ av seglats. Därför att vi är ju två olika individer och vi går inte alltid i takt. Vi vill olika saker, vi behöver olika saker, vi har olika behov i olika situationer, olika sammanhang. Det viktiga är att man ser att man stöter på grundet, så att man inte står på grundet allt för länge utan börjar titta på vad det är som gör att vi har hamnat på grundet och börjar bearbeta den situationen. Det här med att vara ledig och att fylla tiden med innehåll helt plötsligt. Vem är det som reagerar oftast? Ja, det är väl svårt att säga, tror jag. Jag tror att kvinnor, om man får generalisera, vilket är svårt att göra, uttrycker känslorna tydligare oftast än vad män gör. Och där finns både ett manligt och kvinnligt språk. Vi har olika sätt att uttrycka våra känslor på. Men jag tror att kvinnor kanske förmedlar att de klagar mera. Men det är också ett sätt att fånga upp kontakten. Att kunna se att det här är inte bra. Ja, vad ska man göra för att liksom tänka att ja, man det har ett risigt förhållande. Man tänker att man gruvar sig. Man är rädd för den här med en lång ledighet tillsammans. Hur ska man förebygga att man får problem? Jag tänker ibland när människor kommer till oss just innan semestern med tanken att det har gått bra när det går i sin vardagslunk. Då har man rutiner och då har man aktiviteter. Och hur ska det gå när man har 24 timmar om dygnet i 4 veckor tillsammans? Och då tror jag att och när man tänker så har man ju redan en slags otillfredsställelse i sin känsla. Att det är inte riktigt bra. Och då tror jag att det är väldigt bra att kanske stanna upp och
kartlägga att så här ser det ut just nu. Hur ska vi hantera det här under sommaren? Få en slags struktur bara över den tiden och kanske då se att vi ger oss sommaren, vi gör på det här sättet och sedan kanske söker familjerådgivningen eller jobbar med det på ett mer konkret sätt så småningom. Så semestern kan alltså bli en chans i relationen också? Det tror jag. För jag tror att semestern oftast är en näringskälla i ett bra förhållande. Därför att man får tid för varandra och också för sig själv. För jag tror att semestern har, jag tycker att det är två delar som är viktiga. Det ena är då att man hinner stanna upp och hämta in sig själv. Och om jag inte mår bra som individ så är jag inte bra i en relation heller. Och det andra är att vårda relationer. Alla bra relationer man har omkring sig. Det tror jag är det viktigaste med semestern. Det låter bra. Vi tackar dig för dina fina råd. Vi ska försöka tillämpa dem också. Bra. Vi ska nu ta och höra oss för med lite vad människor har tänkt sig att göra av sin semester. Har du några speciella planer för vad du ska göra i sommar? Nej, inte direkt. Jag ska vara i stugan i Forsbacka. Är det sommar för dig? Det är sommar för mig, ja. Ja. Du då, har du några planer? Jag tänkte nästan fara till Ammarnäs och rida islandshästar. Så kanske till Stockholm en sväng, vi får se. Det låter bra, det låter kul. Tror du baken pallar för det? Jo, jag har faktiskt prövat det förut så jag vet. Har du några planer då? Jag ska bada. Så det är det bästa du kan hitta på under sommaren? Ja. Här bak har vi en kille också. Vad ska du hitta på? Jag ska fara till Korfu i Grekland. Men Korfu i Grekland, vi har ju sommarvärme här också. Behöver man åka utomlands då? Nej, men jag har bestämt att vi ska fara dit. Det blir säkert jättemysigt. Här är en till tjeja. Vad ska du hitta på? Jag ska till Kollo i Burvik. Vad gör man på Kollo? Ja, man badar och far på hike och sådär. Mysigt. Här bak har vi ett par också. Vi ska ta och höra. Vi har en man här. Har du några speciella planer för sommaren? Ja, jag ska prata väl om burträskare. Därför att Burträsk är ett väldigt komplett och fint samhälle. Och som har klart visat att man tar ansvar för människor även utanför Burträsk. Jag tänker på björnkramen. Så det är det du gör alltså? Nej, jag är inte burträskare utan jag är Skellefteåbo. Men jag tycker att Burträsk bör uppmärksammas och då tar jag tillfället i akt nu. Det var en annorlunda sysselsättning och nu fortsätter vi med mera musik från Burträsk. Jamta dula dula jamta diria diria jamta dula dula dig idag. Jamta dula dula jamta diria diria jamta dula dula dig idag. Jamta dula dula jamta diria diria jamta dula dula dig idag. Jamta dula dula jamta diria diria jamta dula dula dig idag.
dula dula jamta dirja dirja jamta dula dula dig då. Jamta dula dula jamta dirja dirja jamta dula dula dig då. Jamta dula dula jamta dirja dirja jamta dula dula dig då. Jamta dula dula jamta dirja dirja jamta dula dula dig då. Vi befinner oss alltså kvar ute på Stackrönnan och det är ett båtmuseum som vi håller till vid. Hit kan man komma genom museets bussar eller på annat sätt och käka underbart goda räkmackor och fika vid den här fantastiska miljön. Vi fortsätter efter reklamen och vädret att ladda med lite mer tips inför semestern. Det finns två bra anledningar att åka till Vasalandia och Tropiklandia i Vasa. För det första, det är spännande, hisnande, fantastiskt, helt enkelt sommarens roligaste äventyr. För det andra, alla som gör en kryssning eller endagstur med Silja Line till Vasa får fri entré till Tropiklandia eller fri entré och 6 åkbiljetter till Vasalandia. Vasalandia, en rasande rolig nöjespark. Liabservetter i din butik. Elkraften är den osynliga grunden för det dagliga livet. En självklar förutsättning för utveckling. Elkraften ger den enskilda människan livskvalitet. Kraften förmedlas genom den senaste högteknologin. Säkert, skonsamt och effektivt. Vattnet rinner alltid och Skellefteå Kraft levererar ständigt ny kraft. We got the power. Även imorgon tisdag lyser solen över semesterfirare i Norrland. Ett högtryck över Nordkalotten förskjuts sakta söderut så det torra, varma och soliga vädret fortsätter ännu några dagar. Idag har lite svalare luft tillfälligt strömmat över Norrland, men imorgon får hela regionen växlande molnighet och en hel del sol. Fram på dagen varierande mängd stackmoln. Ostkusten får något svalare väder. Temperaturerna håller sig omkring 15-20 grader och det blir mest svaga vindar. Natten till onsdagen kan bli kylig. I sommar dansar vi 3 kvällar i veckan till topporkestrar i Danspalatset Sunderbyn och Mogenlogen Storheden. Välkomna till Norrbottens dansmetropol Luleå. I mer än 30 år har Hultins utvecklat griputrustning till skogsbruket. Nu erövrar Hultins världsmarknaden med Supergrip, en ny serie av gripar. I Malå sker tillverkningen och utvecklingen av det omfattande superprogrammet. Konstruktion och produktion styrs via modern datoriserad maskinutrustning. Hultins vet vad vi använder vi har. Nya idéer och produkter utvecklas ständigt. Hultins Worldwide. Nu kan du köpa lövångerbröd till extra fina priser. Titta efter björnen i din butik.
Vi är fortfarande kvar här ute på Stackrönnan. Och temat är semester och semesterfirande och vad man ska tänka på när man nu snart ska ut i den stora totala friheten. Jag minns själv när jag var något yngre än vad jag är idag och jobbade på kyrkogården. Jag körde gräsklippare hela somrarna. Då minns jag att jag fick en slags frihetskänsla när jag hade fått löningen och fått 3-4 veckors ledigt. Då ställde man sig vid vägen och satte upp tummen i vädret och for iväg. Var långt, långt var som helst. Hade med sig tält och sovsäck. Har ni gjort det någon gång, någon av er? Lyfta så där, lite långt? Inte lyftat så långt, men kortare sträckor, ja. Det är mycket spännande. Mm. Allting kan hända liksom? Allting kan hända. Ja. Helt klart. Man vet aldrig vem man får åka med. Och vädrets makter kan ju också göra att det blir lite knepigt. Men sen när man blir äldre, då blir allting mer och mer planerat. Och det ska liksom vara, allting ska hända på vissa tidpunkter. Va? Är det så att, lever ni fortfarande oplanerat? Lever du oplanerat när du får ut semestrar? Ja, om jag får på långresor så gör jag det. Då tar man ju dagen som den kommer. Men får man på charter så då är det ganska inrutat. Det är så mycket man ska hinna och sådär. Mm. Så att, men det är två olika resesätt tycker jag. Hur brukar du resa när du får på sådana här spännande semestertrippar? Vad tänkte du, längre resor då? Mm. Ja, då har jag som bestämt vilka länder jag ska till. Sen då får jag se när jag kom till landet vad jag vill se när jag kom dit då. Så att då får man väl åka buss och tåg och fara runt lite grann. Och bestämt vilka länder man ska till? Det låter jättedyrt. Ja, men ska man fara långt, ska man fara till Sydostasien till exempel, då måste man ju ha bestämt sig vad man ska se i alla fall, vilka länder, för det är ju ändå så mycket där nere. Så att man kan ju liksom inte bara resa runt i vilket land som helst. Alltså det kostar ju att ta sig mellan länder också. Och då tycker jag det att när man borta 3 månader så är det bättre att spendera det då på 2 länder istället för 5-6 och kanske bara se lite grann. Kan man flygluffa precis som man kan tågluffa? Ja, det kan man göra. Det går jättebra. Du bara köpa då biljetter som, där du lägger dina egna reserotter då, mellan olika länder. Så att det är billigt och bra sätt. Det finns ingen åldersgräns eller någonting på det. Så även gamla gubbar som jag kan ge sig ut och flygluffa? Ja, det kan du göra. Det kan vara en viss prisskillnad möjligtvis, att det är yngre för, billigare för ungdomar då, men jag tror inte idag. Jag tror att det finns ganska bra biljetter för även äldre. Mm. Hur brukar du resa? Jag brukar tågluffa för det mesta. Om jag inte har kort tid på mig, då åker jag flyg till ett ställe och reser runt där. Har du funderat på att flygluffa istället? Det har jag väl gjort, men det är ju en ekonomisk fråga för det mesta. Så att någon gång så blir det kanske. Mm. Vart reser du? Jag har mest rest i Europa med tåg eller med flyg. Och det tycker jag räcker ganska bra. Det är trevligt. Det finns mycket att se här. Du gillar städer? Jag gillar städer. Därför att där är man inte så väderberoende. Mm. Det går alltid att hitta på saker när man är i städer. Berätta om någon spännande stad som du verkligen skulle vilja att fler upptäckte. Ja, det finns många, många. I påskas var jag i Prag. Dit ju många åker nu och det är en mycket trevlig stad att åka till. Nu var det ju kallt och dåligt väder i påskas då, men det gör inte så mycket för att det är väldigt, väldigt fint att vara där ändå. Det är lite fortfarande väldigt oexploaterat och finns väldigt mycket att se där. Mm. Nu är du lärare också så att folk tror gärna att du har obegränsat med tid, men hur är det egentligen? Ja, tid har vi på sommaren, men på vintern så kan ju inte jag ta ledigt när jag vill, utan då är ju hänvisad till loven. Och då är det oftast väldigt dyrt att resa också. Mm. Men man får ju ta vara på chanserna som finns. Du berättade att när du skulle ha råd med den här stora Sydostasienresan fick du knapra in på diverse nöjen som dina kompisar kunde unna sig. Tycker du att det var värt det? Ja, absolut. De nöjerna tog man ju igenom utomlands då. Så jag menar, man vinner ju så mycket på det. Man har så mycket minnen att leva på när man har gjort en resa. Mm. Och man har ju inte särskilt mycket minnen av krogbesöken. Det är ju samma sak i princip varje helg då. Så att jag tyckte det var värt det. Sparar du till någon resa just nu? Ja, jag ska få 2 veckor i sommar så att det håller väl på att knapra ihop till nu. Så att var ska du då? Till Turkiet. Och du ska iväg? Ja, kanske en liten sväng mot England eller Skottland eller så. Men du planerar inte speciellt något? Nej, jag gör inte det. Det måste komma inifrån. Man känner att man vill åka. Mm. Tack ska ni ha. Lycka till på semestern. Tack. Nu ska vi besöka ett antal personer som firar semester på ett lite annorlunda sätt.
På Sjungande Dalens koloniföreningar är inte bara blomsterprakten som hälsar besökarna välkommen. Nej, här finns också annat som en eventuell besökare kan tänkas behöva. Men det är inte riktigt alla sorters gäster som är välkomna. Den är ju vegetarianer, det här. Sorkarna, de gillar ju inte köttet. Nej, men att... Vänta. Vänta. Och se. Om vi får någon form. Kampen mot sorkarna och jakten på ogräset, den fortsätter dag efter dag hela sommaren. Och nästa sommar, då är det samma sak igen. Men blir man inte less då, hålla på och gräva i jorden flera timmar per dag? Ja, ibland kanske. Men sen tar man nya tag igen. Ja, men det är så alltså. Då är ogräset stå över öronen på en, då blir man less. Men det är jättemycket jobb det här? Ja, det är oerhört mycket jobb. Man får vara här varenda dag och man ska hålla efter. Men är det någon slags passion för det här jobbandet i trädgård som får en att ha en kolonilott? Jo, det är det ju. För att jag har alltid varit intresserad av blommor och trädgård. Så det var helt naturligt att när jag pensionerades då, så skaffade jag en lott. Ja, av de 80 medlemmarna så är de allra flesta pensionärer. Och kanske är det för att dryga ut pensionen som man odlar sin egen potatis. Ja, inte det. Det är ju ingen vinst med, utan det är ju den här... Det är trevligt att gå ner hit och träffa andra människor. Den här sociala gemenskapen, han är väldigt viktig. Är den kanske rent utav viktigast? Det är en av de viktigaste bitarna, kan jag säga. Oj då. För det är många som går hit ner och träffar folk, kanske den enda gången de gör på dagen. Koloniföreningen bildades 1975 och vissa som var med då har fortfarande små skyddslingar att pyssla med. Men att man varit med från första början är inte direkt någonting man skryter med. Vad jag har hört så är du en av veteranerna här i gänget, så att det är många som frågar dig om råd. Ja, det är väl klart de har kommit och frågat om saker och ting. Man har svarat så gott det går alltså. Blir det att ha kolonilott som med att ha hund, att man knappt kan åka bort utan att ordna hundvakt och sådär? Ordnar ni kolonivakt om ni ska åka söderut? Ja, då får du torka. Om det inte regnar, vill säga. Det är lättare att göra så med kolonilotten än med hunden? Ja, det är bättre alltså. Jag har ju varit utan det många gånger, men det har gått bra ändå. Om man nu inte vill fira semester på det här stationära sättet med stugor och kolonilotter och sånt, då kan man ju göra som du brukar göra, vet jag. Packa en picknickkorg. Brukar ni förut, vad gör ni då med korgen? Vars får ni? Ja, oftast så tar vi båten eftersom vi bor nära älven. Mm. Och är det en fin sommardag och man kommer hem från jobbet så är det trevligt att öppna kylskåpet och fort kunna få ihop en korg på ett enkelt sätt. Och så in med båten och iväg. In med båten och iväg, ja. Det är alltid trevligt. Vars brukar ni fara någonstans då? Ja, vi åker efter älven och så slår vi läger där vi ser en bra plats. Far, nu kommer ni ändå ut i havet eller? Ja, det gör vi också. Och så kan ni ta på någon kobbe där? Ja, då, det händer. Ja, det låter idylliskt. Ja, det är det. Men det är som sagt, var är det soligt och fint, då är det. Då är det läge. Ja, då är det läge. Du, konsten att packa picknickkorg, det är vad jag förstår en ganska raffinerad konst. När jag ser på vad du har tagit med det här. Berätta vad du brukar lägga ner. Ja, idag har jag gjort en sallad som bas med lite olika grönsaker, ja. Och till det har jag tagit med mig, idag har jag tre sorters korv med mig. Ja. Och jag har valt lite olika smaker på korv. Det finns ju väldigt mycket variationer på korv idag. Och, med smak och mildare korv. Det här är? Det är en sommarfalu som är lite extra rökt. Ja. Som passar väldigt bra, som barnen tycker väldigt mycket om också. Ja, och här har vi... Och där har vi en vitlökskorv. Som det är lite sting i. Från Sverige? Ja, då, det är det. Och sen har vi en skärgårdskorv som vi kallar det. Det är också en som är lite mer kryddad. Just det. Så då kan man skära liksom vilken korv man då känner. Ja, visst. Och då har jag hittat en flytebräda här som jag har utnyttjat som skärbräda. Så då kan ju i princip vara en då göra sin sallad då, utifrån basen. Och så lite stark ost till. Ja, gärna då ljusungsbröd som jag tycker är gott och västerbottensost, alternativt Penridge.
Så att, och en god dressing till det. Så att det går alldeles utmärkt. Det låter, enkelt. Det låter väldigt smaskigt. Och här har du efterrätten? Ja, här har jag efterrätten. Och gärna lite fruktmisse och bär. Det är alltid gott. Mm. Avsluta med lite kaffe. Och till det dricker man oftast då bordsvatten eller lättöl. Mm. Ja. Och det är perfekt att det är så mysigt att duka på. Just en rutig duk måste det vara. Ja, men det tyckte jag hör ihop. Man kan inte ha en randig duk och picknicka på. Jo, det kan man visst. Det. Man tar vad man har hemma. Man tar vad man har. Ja. Ja, tack ska du ha för de här tipsen. Mm. Nu ska vi över till några som... Eller vi ska egentligen ägna oss åt konsten att leva och fira semester billigt. Gemensamt för de flesta av våra sommarnöjen är att det kostar pengar. Men i samma takt som levnadskostnaderna har gått upp så har man allt mindre över till semester. Och då gäller det att hitta sätt att klara sig billigt undan. Konsten är nog att se saker med andra ögon. Se bara på Kalmarborna. För de har bilköerna på Ölandsbron blivit sommarens attraktion. Man åker helt enkelt dit med picknickkorg och allt för att roa sig åt turisterna. Och i de nordsvenska kuststäderna har vi precis samma möjligheter. Ge er ut till E4 och gotta er åt de tyska busslasterna och norska bilisterna som passerar. Om ni trots bilköer ändå måste åka någonstans, varför åka i sin egen bil när man kan åka med andra? Om man nu får lift vill säga. Hör ni till den kategori människor som avverkar bok efter bok under sommaren? Köp inte böckerna för allt i världen. På biblioteket kan ni låna all verklighetsflykt ni möjligtvis kan behöva. Helt gratis. Det är också helt gratis med ett dopp i poolen hemma istället för att trängas i något avgiftsbelagt bad. Och är det så att ni vill avnjuta någon av alla utomhuskonserter under sommaren så hör man faktiskt minst lika bra utanför stängslet. Det är inte heller lika trångt som framför scenen och vill ni se era idoler så lovar jag att ni ser dem bättre på tv. Slutligen vill jag ge dig ett hett grilltips. För dig som inte har råd med entrecôte eller filé, köp blodpudding. Den är billig, nyttig och man vet ju aldrig vad lite grillolja faktiskt kan göra med våran svenska husmanskost. Lycka till och ha en billig sommar. Hoppas ni hade papper och penna. Lite tips inför sommarkäket. Nu har vi här en som inte kör med blodpudding. Vad har det blivit för dig? Ja, nu tänkte vi, här slår vi på stort. Vi kör ju en liten entrecôte idag. Och till den har vi gjort den här ratatouille. Som en fransk grönsaksröra. Och grilla sådana här små babymajsar. Så det är alltså inga konstigheter egentligen. Kan man grilla dem? Ja, det går utmärkt. Det går också att koka dem. Men så där, i utlandet så gör man ofta så att man grillar dem och så får man en klick smör på. Lite salt. Det ser lite smarrigt ut. Ja, så jag tänkte vi ska lägga upp det här. Låter gå bra. Då börjar vi med den här. Röran här. Varför heter det så konstigt? Ratatouille. Ja. Det är ju jättekonstigt alltså. Det är utländska bara. Det måste vara utländska. Du vet ju hur det är nu för tiden. Ja. Vi lägger upp en rejäl laddning och du ser att det är stora mängder vitlök i det här. Och det gillar man ju som sagt. Nu har jag gjort så att jag skivar den här entrecôten lite på sidan så här. Mm. Så att den är lätt att äta. Den upplevs också lite mörare. Och på den där lägger vi då en liten klick aromsmör. Sen kan vi väl ta de här små rackarna. Hur var det, hade du gjort det här smöret själv också? Det är gjort alltså. Det är egentligen helt vanligt naturellt smör. Och till det har vi då en mängd olika kryddor. Och det kommer att finnas med i receptet. Lite senare. Så, något sådär... framtidsfuturistisk uppläggning. Ja, det gör ju det. Ja, det är ju sådär. Ni kockar. Ja, men så där kör man. Så här vart det. Och de här figurerna som nu har dykt upp på skärbrädan här. Ja, det där blev ju, det blev ju över lite tid här. Så att då får man väl improvisera lite grann och göra något roligt. För barnen om inte annat. Du är alltså inte bara kock, du är även konstnär. Ja, det där var ju, ställde ju inga stora krav just på den konstnärsförmågan. Utan kan man väl köra lite skoj. Jag tror att en eller annan kommer att inspireras. Ja, vi får hoppas det. Ska vi ta och testa en liten bit? Har vi någonting att... Vill du prova en liten av den här? Kanske? En liten skvätt kan jag ta. Det har ju som till. Tar den så här. Det man kan säga det är väl att entrecôte får gärna vara lite rosa. Mm. Och nu är den dessvärre lite väl hårdstekt på grund av diverse oförutsedda händelser. Mm. Men funkar den? Jättegod. Ja. Helt okej. Okay. Det här är någonting man kan bjuda sina vänner på. Ja, tycker jag. Lätt och snabbt att tillaga. Ja.
Den här grönsaksröran kan man väl säga, kan man gärna köra stora mängder utav och käka den kall till. Det är farligt att säga vad som helst till dig, för du säger ju alltid palt då. Det funkar ju inte, men till det mesta. Till det mesta, ja. Du har lärt dig. Ja. Tack ska du ha. Tack ska du ha för den här månaden och för den här rätten. Nu ska jag gå och sätta mig vid en helt annan maträtt. Nu ska jag på ett så smidigt sätt som möjligt försöka klämma mig ner här bredvid dig. Där du sitter här bredvid mig. Picknickfilten. Jajamän. Ni kommer från, du kommer från Umeå. Det gör jag, det stämmer. Och ni ska snart börja göra tv. Absolut, väldigt snart kan man säga. Vi ska ta över stafettpinnen. Ja. Ja. Vi har ju under en månad här, vi har ju i princip dammsugit hela norra länshalvan på programidéer och intressanta människor att prata med. Så att vi har faktiskt inte ett program kvar att göra nu. Ni har inte det. Nej. Ja, men då passar det väldigt bra att vi tar över, för vi har faktiskt saker på gång. Ni har bunkrat nu under den här månaden. Ja, vi har inte legat på latsidan faktiskt. Vi har inte haft semester hela den här tiden. Vi har åkt runt kring TV-Botnia-området upp till Övertorneå och Boden och runt även i södra Västerbotten då, och gjort reportage. Nu kommer vi att göra små kommunporträtt då, de här veckorna närmast. Det låter spännande. Ja. Mm. Och nu är det dags för oss från det här gänget uppe i Skellefteå att berätta lite grann om vad vi ska göra under våran semester. Jag ska väl ägna mig åt de här fyra magiska S:en som finns. Det är liksom sömn, sol, sprit och sex. Ja, semester vet jag väl inte, men jag ska faktiskt ta och måla om ett hus. Det är vad jag ska göra, och sen ska jag sola och bada, tror jag. Det känns nog rätt. Ja, jag tror faktiskt att jag ska ta och vara lite omoralisk så mycket jag bara orkar med. Sen ska jag jobba på att bli av med min ungkarsstatus. Jag ger det en sommar till. En. Två. Ett. Kör. Jag ska ta med hästen och familjen till stugan. Och ska jag koppla av, umgås och sen ska jag skriva spännande tidningsartiklar. Det står helt klart för mig. Jag ska hälsa på en kvinna som bor på en öde ö. Ja, jag kommer att tillbringa semestern med min hund och tjej uppe i Norrbotten. Och sen så kommer jag väl tillbringa en hel del tid med den här vännen på axeln efteråt. Ja, Elina, Lovisa, Hedvig och Arvid och jag, det är alltså mina barn. Vi kommer att åka till Sommarö utanför Tromsö och fiska torsk i 5 dagar. Sen är det ju Svelmanstämma i Burträsk och andra festivaler för min del resten av sommaren. Ja, först och främst ska jag försöka återberätta min förlorade gårdsving och sen ska jag ha lite party. 3, 2, 1, 0, 0. Ja. Jag ska ut och åka motorcykel och så tänkte ligga på en gräskulle och pilla med naveln och dricka vin. Du är över, va? Du är över. Vi ska aldrig mer äta korv med bröd. Nu ska jag hem till Norge och träffa folk. Och så ska jag sova länge. Jag ska äta gott, dricka gott. Jag ska gå ut i skogen och ta tillvara på både naturen och mig själv. Och jag ska umgås med mina kära vänner. Om exakt 4 minuter så är programmet slut och då kommer jag att lägga mig och sova i en vecka. Sen börjar jag jobba igen. Och själv så kommer jag att ägna mig åt min den här månaden då ganska försummade familj. Om jag hinner ska jag också göra ett altanstaket och kanske få upp den här jättestora rödingen som jag då ska iväg och fiska i slutet av månaden. Och sen ska jag bara försöka slappa och ligga i hängmattan och läsa. Och då så lämnar jag över stafettpinnen till dig. Tackar, tackar. Och imorgon i TV Botnia, då ska ni få träffa på lite folk från Vindeln och se lite sevärdheter från Vindelns kommun. Men nu avslutar vi det här programmet med musik. Thank you.
Ja, då var det dags för konferens med Stockholmskollegorna igen. Ja, är det skönt att inte behöva åka hemifrån så tidigt och ändå kunna vara framme 9. Och efter mötet hinner jag äta lunch i Boliden. Hej Maud. Hej. Nu har jag tagit fram de här nya bilderna till broschyren som vi pratade om. Bildkonferens är en av våra resurser som är lönsam för dig. Mamma, jag vill ha korv och makaroner. Jag vill ha kallsylta. Nej, idag ska vi få gäster och då ska vi ha en god gryta med grönsaker och ris. Nu kan du köpa lövångerbröd till extra fina priser. Titta efter björnen i din butik.